Peeves nummer 3, beräkna utan räknare, sorry. Ja, där igen. Där vi. 4 upphöjt till 1 är där med 4 upphöjt till 0,5. Då har vi, om vi omvandlar den här i radikal form, så har vi 4 upphöjt till 1 är där med 4 upphöjt till roten ur 4. Varför det? Därför att 4 upphöjt till en halv är samma sak som roten ur av 4. Så om jag ska fortsätta här nu då, så har vi 4, och därmed 2, så har jag 6. Titta på b. Så är b då. Så är det så här. Roten ur 25. Och därmed 2 multiplicerar med roten ur 18. Så har vi roten ur 25 är 5. Och därmed vi kan multiplicera in dessa. Så får vi 2 multiplicerar med 18. Så har vi 36. Så har vi 5 och därmed 6. Så får vi 11.